Nee. Erin komen bij Sapos, hé. Chef, dan knallen die. Wat kan we? Realm of the Forgotten. Gaston, hol hem in hand, Ash, kom. Kom, bro. Hol hem in handen, grabbar. Kom. Ja, maar niet neer, dan non kom je jumpscare weer. Naska. Erin is ultra focus mode. Man, en voor goed dat je er mijn algo een sterren en Christian. Sterren en Christian! Ja, Brisela. Ik die bakken. Ik heb dit voor 3. Ja, mij, ik heb zin. Oh my god. Gaston! Eren! Jalle, deal man! Ja, trouwde we wat mee. Spring ze haar. Lieb dan, mannen. Varför kommer man klättra på de här japanska curtains? The fuck? För Mimic är en japansk film från början. Men varför kan man klättra på dem? Kolla Manu. Oh what the fuck! Jag knullar det här. Jag knullar det Emil! Vad händer? Musiken stoppade. Åh jag knullar! Ja men jag knullade neger. Här. What the fuck! Watch that, nigga! So we're supposed to jump down here, come boys. Ah, no, it took Sander, ah. Det var du som tog Sander, ah. Nej, jag trodde det var spel. Det är för många vänster, vad är det här för fucking skit? Är det många som vi måste gå, Hey, yo, enjoy the party. Hey, yo, you drunk? Let me rape you. What? Hey yo, guys, where's Tio at? Captain, hörde du vad jag sa? Jag hörde inte vad du sa, men... Du kan säga att Sven, när du ser den nära, du ser som pedofil. What the fuck was that?! Okej. Grabbar, kommer ni. Ah, what the fuck?! Så, nice. Okej, okay, bra. Okej. Okay. Mor unge, amanak, hoju moros på din mamma. Ja, Janiken. Vem? Basen som kommer nu. Det var den här jag dog på. Catch on the lacking, tro mig. Ni kommer inte gilla det. Mamma död, jag knullar dig! Jag är ju bra. Abba, min fucking hjärta. Andra. Åh, oh, nej. Jag kan inte gå där. Kan han, bakom dig! Kan han, kolla tillbaka! Musiken! Jag bara rappade det, jag var dum! Gud, om hon fucking ställer sig upp, jag kommer fucking kicka ner henne igen. Det blir såhär, I'm gonna get jumped. Jag dog, amena godum, jag dog. Aldrig igen! Jag knäde det här spelet. Vad är den öppet? Amena godum! Hon är bakom mig! Hon är bakom mig! Bakom den är bakom mig! Vart är ni? Spring! Spring grabbar! Spring! Amna godum! Run! Yeah! Spring! Så! Mamma där! Spring! Hon är bakom den, borta! Everything has been a mimic! Bitch! Oh my god! Michael Jackson efter surgery. Okej, mamma där är bakom oss! Hon är bakom oss! Aha, det är Hugo, Mamma, kolla den ner! Jag ville bara... se till det att... Nej! Som IRL också! M.A.S. is, I need the booch. Han fick en voice gag! Klippa! Vi kommer härifrån, den är dörren öppen. Oh my god! Han kommer mot oss, Okej, mamma där, jag knullade mamma! Ey, yo, what? Nej! Nej! Nej, jag skiter i nej, gå tillbaka! Mamma neger, hurra, knälla din neger. I götthålan varje dag. Mina öron, var är ni? Ey, på gud nej var är ni? Okej, ni är här. Jag sa att det är en japansk film. Eller alltså...
Det är blå! Jag knullar er så mycket, jag vill ge er en fucking kuk i ansiktet. Men är det gas? Så här. Har du sett upp? Värsting pog. Oh my god, din kuk suger. Jag är det helt bror, tyst. Bror, mina fucking grannar hör mig, mamma är död. Du, Ayu kan göra en. Någon skrattar! Åh nej, spring! Spring! Gaston! Eren! Jävla idioten! Jag trodde vi var fel. Fuck det här. FaceTime. Jag kan inte se någon. Ah, bismillah, mona vad dum! Fucking kuk! Ah, what the fuck! Hallå? Fuck gör de? What the fuck man? Fuck gör de? What the fuck man? Nej du, och sen du går och tar den, okej? Nej. Manuel, du också, kom. Backa, jobba. Kom och tagga. Ah, okej, okay, hon jagar mig nu. Ärligt då. Ja, det är en idiot, du lättade till oss! Jag har nyckeln. Okej, jag har nyckeln. Kom inte in i toaletten, eller rummet efter toan? Alltså, vi måste gå ner. Nej. Okej, det här är ett annorlunda rum. Än den förra. Nah dude. Vad gör ni? Vad kik ni? Ner! Alltså det finns ingenting där uppe! Vadå sa du? Ajaj, det är en död grabb, får man hälsa eller? Såklart jag får jumpscaren! Såklart! Jag vet inte ens i närheten av er! Om du kom fram, du ska, alltså det är nyckel på hans läpp. Jag tar den. Mamma död. Hej, den där borta, jag unlockar den. Abo, det öppnades. Vi behöver den. Ja, vi har redan, en av oss trycker. Är det här fel håll? Nej. Här är det, akta, kom. Mamma död, ni skrämde skiten ur mig! Osh! Gå fram. Det finns en text här. What the fuck! Oh my god, nej! Oh my god! Buddha, det här är Buddha! Just text that. What the? Mamma död nej! Oh my god! Kuksugare! Nej, jag tänker inte gå ut i så att de alla grannar öppnas. Eller kan det vara att det är en som vi behöver bara för room 13? I guess, maybe. På vägen tillbaka, det kommer vara...